Basically det hon sa till mig när jag var jättesjälvmordsbenägen var: har du tänkt så här, ta 5 minuter ur din vardag och tänk positivt, då blir det nog säkert jättebra. Jag bara, min lyckliga tanke just nu är att hoppa ut genom fönstret och landa på en buss. Idag ska vi prata om depression, något som var 5:e svensk diagnostiseras med någon gång i livet. Och med mig för att diskutera detta har jag vår grymma panel. Min första fråga är, vad är det absolut värsta med att vara deprimerad? Det är fett svårt egentligen, för det är så mycket. Det kan vara liksom så här, allt kopplat med typ så här, ångest, en klump ångest i magen, eller typ så här, att man ständigt går runt med typ tårar i halsen, eller typ att man känner sig så förminskad och typ så liten i jämförelse med hela liksom världen. Det värsta kan jag tänka är typ när man är själv ensam hemma eller något sånt. Då är det värsta, för att det finns ingen som du kan relatera eller säga, fråga hjälp eller något. Alltså när man umgås med folk och ändå känner sig ensam. Alltså för att samma sak där, alltså ingen förstår en liksom helt, och man kan inte heller beskriva vad man känner. Behöver man typ komma ut som deprimerad? Nej. Är det någonting man behöver göra? För mig jag tycker det är skönare, för då förstår, alltså, i alla fall nu när jag började i gymnasiet. Då var jag väldigt ärlig med mina lärare och sa liksom, det här är min situation. Jag har väldigt lätt att få depression i vissa säsonger. Och de har varit jätteförstående, jättestöttande. De har förstått när jag inte klarat av att göra ett skolarbete. Och så har de ändå pushat mig till att nå väldigt höga betyg trots att jag har varit sjuk, trots att jag har varit frånvarande. Så du tycker det är bra att berätta och så vara öppen med att man är deprimerad? Precis. Robin, vad säger du? Behöver man komma ut? Och gjorde du det? Nej, det behöver man inte. För den så nära. Exakt. För ändå ha en förklaring. Jag menar, jag betedde mig jag var bara skum. Liksom. Men jag var bara skum, jag var arg, jag var verkligen så här attackerad alla. Så det är fucking lala. Han är lite Weird kid in the så jag var verkligen bara arg på alla och beskyllde folk för saker. Och jag var bara så här. Så i efterhand så var jag ändå tvungen att säga så här, men fan, jag mådde inte bra ett väldigt bra tag liksom. När man ser ingenting annat än sig själv. Och man måste liksom göra det just den perioden. Exakt. Och man känner att hela världen är emot en. Och man känner liksom så här, någon i hela den här världen förstår en. Utan man är verkligen ensam med det man känner liksom. Berättade ni för er familj? Min mamma skrattar bort det alltså. Hon var den första, tror jag. Som Hur berättade du och vad sa hon? Jag säger så här, mamma, jag har mått jättedåligt, jag har haft de här tankarna. Hon bara, sluta med dumheterna, liksom, gå och gör dina läxor typ, eller något. Ja, basically, det var som en kall dusch. Och då, det gjorde så att jag också under en längre period bara förnekade det och liksom borstade av det, som sagt. Alltså det tas verkligen inte på allvar. Man anser att det är en svag person ifall du liksom är deprimerad eller du är galen. Det är verkligen något fel på dig. Depression finns inte, det är något svenskarna har kommit på. Ja, men precis. Det är så här... Det är så white man. Har ni alla hört det? Det är västerländsk grej. Vi har inte depression så här where I come from. Elmedin, hur var det för dig? Berättade du för din familj? Jag berättade till min mamma i början, var hon verkligen så här, men sluta må dåligt, bara ryck upp dig. Men sen när det verkligen gick överstyr, då förstod ju hon, och det är jag jävligt tacksam över, för att hon var ändå så där och stötta. Var det svårt att berätta? Ja, för man kände så här, man visste själv inte vad som var fel på en. Man tänkte bara, vad fan är det för fel på mig? Varför mår jag inte bra? Man kan inte typ förklara exakt vad man känner och vad man typ har gått exakt igenom. Liksom, det går inte folk förstå exakt hur du känner. Liksom. Så hur var det med kompisar för dig? Typ, de gör saker som att de vill inte ens prata, för de vet inte hur de ska reagera eller hantera situationen. Liksom. Det gör situationen värre också på visst sätt. Men hade du någon att prata med? Förutom din psykolog? Jag bodde hos en fosterfamilj. Hon brukar jag prata med oftast. Fast hon var mer så här förståelig. Hon brukar bara, ja. Inte att hon bara... Men jag tycker många kuratorer och psykologer är på det sättet. Alltså, man bara liksom sitter där och pratar och de ger dig inga svar. Man vill ju liksom veta hur fan blir jag av med det här skiten. Och de är så här, det är så här, ja men precis, jag förstår vad du menar. Det hjälper inte. Alltså, det är så där, jag behöver stöd. Men inte en psykologs jobb att få en själv att hitta en lösning. Att berätta frågor. Jag skulle säga att det är bådas jobb. Om du ska till en psykolog, då måste du vara beredd själv på att försöka att ändra dig. Psykologen är bara till för att hjälpa dig komma på rätt väg. För mig var det mycket att ta hand om mig själv, mycket träning, mindfulness, såna grejer. Alltså
jag fick ju några hundralappar i månaden som månadspeng. Och då gick jag alltid åt typ så här badbomber, ansiktsmasker, alltså allt såna där grejer. För det var så jag tog mig ur. Jag ville ta hand om mig själv. Ja, men self-care är ju skitviktigt. Alltså verkligen så här, att faktiskt ta sig tiden att typ så här, prioritera sig själv. Precis. Musik var också jätteviktigt för mig. Ja. Hur önskar ni att era kompisar var mot er? Umgänget jag kom ifrån, det var så här, vi alla var så här, typ, gamers, alltså när det först började. Det fanns inte riktigt utrymme för ett allvarligt ämne mer än typ memes och det senaste spelet och så. Det fanns inte i gruppchatterna eller personligt eller privat. Det var inget deep talk. Typ. Exakt. Det jag önskade typ att man tillåter sig själv att ha ett sånt där klimat där man kan diskutera vad som helst. För mig var det väl att jag blev inte alls tagen på allvar för att folk tyckte jag var för ung. Jag märkte av min första depression när jag var 11. Men jag började få självskadetankar, tankar om att jag inte orkade leva längre. Och då det var då liksom jag insåg att men det har gått för långt. Jag tror när man börjar tänka vissa tankar, då är det inte bara det här var en dålig dag. Var det så för dig att du började få de tankarna? Och det var efter det som jag insåg att jag måste liksom göra något åt det. Robin, när insåg du att det var en depression för dig? Jag var deprimerad väldigt länge liksom. Men i stunden, eftersom att ingen sa någonting, så tänkte jag väl att det var en del av livet. Förstår du? Så jag förstod inte att det var... Jag tänkte väl, men det är väl så här det ska vara typ. Så det var inte förrän jag kom ut ur det, jag fattade så här, när jag började läsa om det, när jag började prata om det, att jag förstod shit, okej, men det kanske är det. Och det förklarade också mycket kanske när det kommer till barndomen också. Så, men varför betedde jag mig så här? Eller varför kunde jag gråta så ofta när jag var jätteliten? Och mycket sådana saker. Men har du också fått höra det här med att du ska rycka upp dig? Folk som typ kommenterar sånt. Ja, det sjuka är att ibland har det varit skönt också att höra det. Man kan prata ut och sen till slut så känner man så här... Säger någon morsans syrran, vem den skulle vara, så okej, men nu räcker det. Gå och gör någonting åt saken. Men jag tror det handlar om hur man säger det. Ja, det är skillnad om någon ja. nonchalant bara, men fan ryck upp det, typ så bete det. Alltså, att någon det bara så här, nej men hallå, du får faktiskt rycka upp det nu och typ så här, du har hjälp. Ja, exakt. På tal om det här med att rycka upp sig, så tänker jag nu att vi ska få lista andra saker, så här värdelösa saker som man är trött på att få höra som deprimerad. Du är inte deprimerad, du har bara en dålig dag. Eller typ, om du går ut i solljuset så får du lite vitamin D så blir du lyckligare. Om du inte klarar av så här, vad det nu är som gör dig deprimerad, du ska klara av något annat. Typ. Gud, så det är som min pappa till mig hela tiden. Alltså jag har liknande grejer. Eller typ som att man bara gör det för att få uppmärksamhet. Men det handlar inte om det. Det handlar om att liksom, man mår inte bra. Jag fick höra att sluta använda som en ursäkt. Det är så här, man orkar inte gå upp. Eller jag vet av min erfarenhet, jag orkade inte gå upp ur sängen. Jag orkade inte lämna det. Det var så här, men du använder det bara som en ursäkt för att inte gå till skolan. Du använder det som en ursäkt för att inte göra det här. Eller så att du bara lat. Folk vet inte hur man ska hantera när just folk har depression och så. För att de själva har inte gått igenom det. Jag kommer från en familj där så där, psykisk ohälsa det är påhitt. Alltså, där är true. Det finns inte. Vi mår alla skitbra. När jag typ fattade att jag var deprimerad och försökte typ så här, sträcka ut en hand för det, då var det typ så här, nej men det är plåtsas, du bara ljuger. Du förstår inte det själv, du är ett litet barn, du fattar inte. När du blir vuxen kommer du förstå. Man mår inte dåligt, du ska vara här uppe. Jag fick höra det till en början, men sen när min mamma verkligen förstod att jag verkligen mådde väldigt dåligt, då ändrade hon hela sättet att prata på. Jag vet inte heller när man typ säger så här, när man pratar med någon och så säger de, har du pratat med någon om det? Ja. Jag vet inte, för mig är det så här, jag pratar med dig om det. För mig är det så här, det ska alltid vara så mycket fokus på, har du gått på mötet klockan 09.00 på måndag? Har du tagit 2 doser av dina piller? Det är, så här, det är inte bara så simpelt som att, jag säger inte att det inte funkar, men jag säger bara det krävs lite mer. Folk tror att det finns en enkel lösning. Ja, typ som en här fabrikat. Så här, har du det här, då ska du gå igenom de här olika stegen. Jag försökte söka hjälp när jag var väldigt, väldigt liten. Jag var ju 11 när jag märkte av det. Och då hade jag också ätstörningar och ångest. Men läkarna tog mig inte på allvar för att jag var så ung. Men jag tycker då borde det vara ännu mer alarmerande. Alltså klockorna borde slå på dem att om ett litet barn känner av de här symptomen, säger att hon inte kan äta och allt det här, att då borde det vara ännu mer allvarligt. Jag fick höra från min psykolog när jag var yngre, jag tror jag var kanske typ 13, när jag började gå typ så enklare så här, lyckades typ få hjälp. Basically det hon sa till mig när jag var jättesjälvmordsbenägen var, ta 5 minuter ur din vardag
och tänk positivt. Då blir det nog säkert jättebra. Så jag tror det var på 5:e våningen och jag bara, min lyckliga tanke just nu är hoppa ut genom fönstret och landa på en buss. Vad svarar man på en sån kommentar? Det är väldigt så här, ignorant på ett sätt. Att, typ, så att de inte fattar. Typ, så här sitter jag och faktiskt vill ha hjälp. Nu ber jag aktivt om att få hjälp för att jag mår så pass dåligt att jag vill ta livet av mig. Men att en psykolog säger det. Ja. Precis som ni säger så går det ju sällan att bara rycka upp sig ur en depression. Ja, det tar tid. Ja, men hur gjorde ni? Jag har fortfarande inte tagit mig ur. Alltså, jag är fortfarande liksom diagnostiserad med depression. Och så här, sure, du kan käka mediciner. Som typ, så här, jag käkar mediciner vardagligen. Men det är så här, jag är fortfarande inte topp. Jag klassas fortfarande som sjuk enligt mina journaler. Jag tror inte man riktigt kommer ut ur det. Man liksom märker det beteendet där man kommer tillbaka till det och därifrån kan man liksom förbättra sig redan i början. Precis. Det är på så sätt man blir bättre. Men jag tror faktiskt för att kunna bli bättre överhuvudtaget måste man först acceptera sin situation. Jag har inte riktigt upplevt en psykolog som gett mig så här konkreta saker eller övningar. Det tycker jag min psykolog var bra på att göra. Det tycker jag också som min är skitduktig på. Typ så varje gång jag träffar honom, det är som en reality check. Alltså, han behandlar mig verkligen inte som ett barn. Alltså, han är verkligen så här, du är en vuxen individ. Vi tar det på vuxen. Alltså, typ, jag jobbar så här med mindfulness. Typ, så här, Så förutom mindfulness, vad finns det för andra saker som har hjälpt? radikal acceptans. För det handlar liksom om typ så här att om du inte kan förändra en grej i livet som typ folks beteende, ditt beteende, typ din mammas beteende eller så här, någonting sånt, då måste du kunna acceptera det. Om att man tycker det är typ jobbigt att ens morsa typ skriker på en att man inte har fixat disken. Det, är så här, det finns en lösning, du kan fixa disken innan hon märker det. Eller så kan du så här, bara acceptera att du kanske inte orkar fixa disken nu, men du kan acceptera situationen att så här, du kan fixa den sen. Jag tänkte byta riktning lite. Studier har faktiskt visat att det går bättre för influencers om de delar inlägg om till exempel psykisk ohälsa, depression eller trauman. Känner ni att det kan bli så här, så att depression och psykisk ohälsa utnyttjas för att få uppmärksamhet och sälja grejer? Ja. Men det gör ju det. Fake job. Vad sa du, Janne? No education. De typ gör det känns så himla påtvingat för de gör ju allting för typ så här, kolla på mig. Jag ska tjäna pengar på det här. Jag har inget jobb och typ sådana grejer. Vissa gör så, men vissa tycker jag ändå så lyfter upp det på ett bra sätt. Ja, men, Och är genuina. Men vissa man märker ju när Det beror på vilket sätt gör de det bra. de använder inte det för att man ska tycka synd om dem eller typ så här. Men det är typ det känns som att majoriteten Att sälja är typ in så här, det här är min något gråta sånt. ut-video. Jag känner typ när man gör en video, så, alltså det är bara en helt vanlig video, man sitter framför en kamera. Det finns liksom inget behov av liksom en piano som spelar i bakgrunden. Det är en sån där effekt kan få mig så här, really, för då känns det som att man tycker synd om sig själv. Och så här, gråt snälla, för det här pianoinstrumentet är så sorglig i bakgrunden. Så det är okej så länge man inte har musik. Nej, men typ så här, jag överdramatiserar inte. Jag gör inte till så här en sad movie. Ja, men en hel video, liksom, då blir det Men så här, keep it real liksom. Det finns inte så här fördelar ändå med att folk öppnar upp sig om depression och pratar om det öppet. Jo, särskilt folk med så här mycket följare. Jo, alltså det är ju skitbra verkligen så här, att få det att komma ut liksom så här, att snacka öppet och visa faktiskt att man får snacka om det. Men det behöver inte vara som du säger så här, dramatiskt piano i bakgrunden, så här, svartvitt filter och bara. För då blir det också, då bidrar det till stereotypen av att det är som misär och Precis. så här, Man är ingen instängd i sitt rum. Exakt. Jag tänkte sist bara se ifall ni har några tips till våra tittare. Och som ni vet så skiljer ju sig där från person till person. Men vad är ert så här, bästa tips till någon som tittar och är deprimerad? Våga prata om det. Så här. Om inte dina polare lyssnar, snacka med skolkurator, skolsköterska. Alltså, det finns online-chatter, så här, psykologer online på typ så här, BRIS och så här, allt det där. Så här. Acceptera att våga må dåligt. Att liksom bara, sen ska man också acceptera att det är okej att söka hjälp. Gör någonting som är meningsfullt för dig. Musik, konst, det kan vara att du pluggar hårdare. Vad vet jag liksom. Det är inte så att det går upp snabbt så här. Skaffa någon distraction så länge tills det kommer vidare tills du hittar något lösning till vad du känner och så. Att ta hand om sig själv och göra allt du behöver göra för att må bra. Alltså, är det att distansera dig från folk? Är det att ta tag i folk? Alltså, vad som helst. Jag ser depression som en renovering med i sig själv lite. Där man ändå så här, rensar allt. Liksom. Man går igenom det, man pratar om det, man känner det. För att annars när man inte känner det, det ligger kvar. Grymma tips. Och tack så jättemycket för att ni vill vara med, guys. Vill du vara med i vår talkshow eller finns det något ämne du tycker vi borde ta upp så borde du ta och skriva till oss. Gör det nu. Okej. Tack för att ni tittade. Ha det bra. Hej då!